Det börjar vara ganska hårt där sedan. Oh! Big oof! Oh, det var crazy! Oh, det var crazy! Oj! Aj, aj, aj! Oj, shit! Samma fel. Med tymba! Vänta, va? Åh, det var typ rekord! Oj, shit! Okej, okay, hoppa med slalomskidor nu då. Oj, nice! Oj, vilket hopp! Okej, okay, så nu har jag gått upp till toppen av den här backen. Eller det här berget, eller vad man ska kalla det, jag ska åka ner. Let's go. Det var kul. Det är inte så stort berg, men kul är det. You can do it. Oh, nice. Oh, det var jättebra. Oh, det där var bra. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and I...